Ja, ser ni mig? Där! Ni känner inte mig och jag känner inte er. Men jag hoppas ändå att ni ska lyssna. För jag har något viktigt att säga er. Någonting ni ska tänka på där ute i livet och i vardagen. Allt är inte som det ser ut. Ge mig en minut så får ni beviset. Spetsa öronen och titta noga. Nu! Till exempel har jag hittat hemliga dokument om en ung finländare som kan vara vår häftigaste uppfinnare någonsin. Han levde för 100 år sedan och hette Erik Tigerstedt. Ett namn med klös. Arr! Han brevväxlade med självaste Thomas Edison. Han som kallas lampans fader. Tigerstedt uppfann massor. Bland annat familjeregnrocken. Och en tjuvlyssningsapparat som hans pappa blev så sur på att han kastade ut Erik ur hemmet. Tigerstedt byggde en radiosändare i en tid då de enda som hade sådana var ryska krigsfartyg. Där satt han i sin kammare och tjuvlyssnade på ryssen. Tigerstedt tog också patent på en hopfällbar telefon. För 100 år sedan då telefonerna såg ut så här. Tyvärr dog han redan som 37-åring. Ja. Men Tigerstedt är en av hjärnorna bakom ljudfilmen. Före honom hade all film varit stum, tyst, silencio. Ja, vad tror ni om det? Är det en finländare vi ska tacka för att allt inte ser ut så här ännu idag?